Johan Björklund. Bana nummer 7 från Neptun, Aro Tatevairi. Och avslutningsvis bana nummer 8 från Sundsvall, Johan Strandberg. Det är det första hitet för dagen, det är 1500 meter frisim för herrar som snart ska dra igång. Innan de startar ska vi också hälsa alla tittare välkomna för simningarna som ni ser hemma på er dator via Superlive-tjänsten. Och där har ni alla resultat som vanligt via livetiming.se. Sen vill vi tipsa er om att ute i idrottshallen, där har vi både vår kaféhörna och arena på plats med stora delar av deras utbud här inför kommande tävlingssäsong. Så ta gärna ett besök ute i idrottshallen under dagen, där har vi alltså vårt kafé och även arena på plats. Och sen ska vi berätta det att framåt eftermiddagen när finalerna är avslutade kommer vi att dela ut ett pris för dagens bästa prestation och helgens bästa prestation här under Svenska Simspelen i Väsby. Så det är mycket att se fram emot och finalerna börjar som sagt här på Vilundabadet klockan 17.00 senare i eftermiddag. Klockan den närmar sig 10 och jag lämnar ner till tävlingsledningen och säger att vi är redo för att dra igång den andra dagen och vi inleder med direktfinalen på 1500 meter frisim herrar, heat nummer 1. Vi säger stort lycka till! Första heatet i vattnet och som sagt är detta en direktfinal. Det innebär att det är ett heat nu på förmiddagen och så har vi finalheatet i eftermiddagen när vi har 8 nya killar som ska simma den här distansen 1500 meter frisim. Det är också det som inleder kvällens pass. När vi har simmat färdigt här om ungefär en 17 minuter, då är det dags för nästa gren på förmiddagen att ta över och då ska vi simma kortare frisim fortsatt. Då kommer vi gå över till damernas 100 meter frisim som kommer att gå i 10 stycken hit. Och i det första heatet så kommer vi att få se på bana nummer 3, en tjej från Varberg, Ronja Berggren. Bana 4, även också från Varberg, Thea Karlsson. Och bana 5 från Väsby Simsällskap, Astrid Albertsson. Det första heatet utav 10 som kommer här efter när killarna har simmat färdigt sina 1500. Och den där inledande hundringen den har de snart gjort och vi ska leverera lite tider till er. Ni har dem uppe på tavlan och där ser ni även de senaste 50 splittarna. Men ni kan ju se som sagt att den senaste hundringen, den första hundringen gick för Carl Gustav Gerning på en tid utav 1.02.24. Sen var det Johan Strandberg som var näst snabbast, 1.01.71 och en tredje snabbaste tid, 200 delar därefter hade vi Aro Tehe Vöri från Neptun med tiden 1.01.73. 50 splittar de har ni i det andra fältet uppe på tavlan där ni just nu ser röda markeringar. De kan också vara gröna och gula. Är det gröna tider innebär det att det nu går snabbare på 50 än föregående. Är de gula då går det på exakt samma hundradel som föregående 50. Och röda då som ni ser på ett par här då är det så att det går lite långsammare än de två senaste längderna. Men för ledaren Carl Gustav så ser vi att det nu går snabbare på den här senaste 50 meters splitten. Jajamän, han la den senaste 50 där på 32.14. Och de övriga herrarna simmade strax över det. Bana nummer 4, Viktor Kominowski, 32.78. Två i fältet hade vi Johan Strandberg på bana 8, simmade på 32.68. Men nu ser vi många gröna siffror på tavlan. Börjar de stabilisera simningarna? De har simmat 200 meter och vi ser att Carl Gustav, han är fortsatt i täten. 2.05.96 vänder han här efter. Sen hade vi bakom honom Viktor Kolanowski, tiden för honom 2.06.75 och trean i heatet Jadå Aro Tehevudi med tiden 2.07.04. Senaste hundringen utav Gerni på 1.04.72. Återkommer med fler uppdateringar, kommer följa topptrion till 500 meter, där tittar vi till hela fältet, gör samma sak upp mot 1000 och även in mot avslutningen i detta inledande heat. Snart 300 meter, Carl Gustav Gerni fortsatt i täten. World, thought I'd never lose.
winter outside. We were as we are. I think over now. Upp mot 500 meters passeringen här snart, och inledningsvis var det Carl Gustav Gerni på femte banan som var uppe i täten, men när 350 meter var simmade, ja, var det Jasper Pullinen från Finland som gick upp och förbi. Är nu också snabbast på de senaste hundringarna här med splittar ner mot 1,4 och delar, medan Gerni ligger runt 1,4 höga, 1,5 tidigare. 500 meter vänder vi där och Pullinen i täten, 5.19.34 så här långt. Carl Gustav Gerni på andra platsen, 5.21.21, och trean i loppet, han heter Viktor Kolandowski med tiden 5.25.15. Sen har vi fjärde platsen, Aru Tetivori ifrån Neptun. Vi har på femte platsen Johan Strandberg, sexa i loppet vid det här tillfället, Johan Björklund. Sjua har vi Max Sundberg, och åttonde platsen så här långt, Linus Karl på ytterbanan ifrån Visby. Ja, 500 meter har vi sett lite förändringar, Petra. Vad tror vi då när det gäller just de här lite längre loppen? Hitta en stabil fart. Vi ser bland annat då att Pullinen, han låg tidigare på hundringar på 1,04. Och nu har han gått ner under det, 1,03 höga. Som sagt, det här med att hitta farten. Vad indikerar det att han nu går ner lite efter 500 meter simmat? Det gäller ju att komma in ganska bekvämt i loppet och att inte rusa ut första. Ja, som sagt, 300-400 meterna, men nu har vi ju kommit in en bit i loppet och avverkat en tredjedel av den här 1500-hundringen, och jag är övertygad om att de här grabbarna kommer att successivt så småningom ticka ner och avsluta sista hundringarna ännu snabbare än 1,03, men ja, senast nu hade vi Jasper som lade på 1,04,13, så att de ligger stabilt under 1,05 i alla fall än så länge. Så är det, gick upp lite där igen från de här 1,03 höga, 1,04,13 nu för Pullinen. Vi har för Gerni 1,05,34, och senaste hundringen för Kolanowski på tredje platsen 1,07,08. Så ser det ut så långt. Vi återkommer igen när vi börjar närma oss 1000 meters passering för de här killarna. This is gonna be the best day.
så börjar vi närma oss 1000 meter här snart. Vi har kommit upp till 850 meter senast när Pullinen vände. Och tendensen här är att han har gått ner lite igen med splittar under 1.04 delar 1.03.81 på den senaste. Bakom sig har han kvar Carl Gustav Gerni på andra platsen och sen en ny treloppet är Aru Tätori från Neptun ute på sjunde banan som ligger med en stabil splittertid här runt 1.05 delar. Medan då Kolonovski gick upp till 1.07 och en halv på sin senaste hundring. Som sagt, 1000 meter snart. Vi har simmat 900 och Pullinen han fortsätter att tugga på där fram i täten. Gick upp lite grann men dock fortsatt en stabil simning på gång utav ledaren ifrån det finska landslaget som vi har här på besök under simspelen 2016. Så 950, 1000 snart Petra. Vi ska titta igenom hela fältet ännu en gång. Vi ser att det är Pullinen i topp, det är Gerni på andra platsen och sen så är det Tetivori som har letat sig på en tredje efter en stabil och bra simning här de senaste 50 och 100 meters splittarna. Och de vänder snart 1000 och där som sagt tar vi till hela gänget. Och då får du ta och berätta hur de ligger till där bakom topp 3. Ja, in mot vändningen här, 1000 meter så har vi Jasper Pullinen på bana nummer 3 som har dragit ifrån rätt rejält och vänder på 10.40.16 följt av tvåan i loppet på bana nummer 5, Carl Gustav Genuin från Neptun 10.49.49. Och trean i loppet har vi ute på bana nummer 7 också från simklubben Neptun Aro. Använder på 11.00.19. Så var det. Topp 10 där alltså 1000 meter har de vänt vid och sen ska vi såklart titta till de övriga också. Då är det ju Viktor som tidigare låg på en tredje plats som nu har tagit över fjärde platsen. Kolanovski i efternamn från Krakow. Han ligger alltså fyra i sammanställningen. Bakom honom på femte platsen, där har vi för tillfället ytterbanan Johan Strandberg. Så har vi på en sjätte plats i det här gänget Johan Björklund. Sjua ser vi Max Sundberg och åttonde platsen. Så här långt, 1000 meter för alla nu, Linus Karl. Fortsätter med fler uppdateringar längs resans gång. Men det är Jasper Pullinen ifrån Finland som är i täten.
Jaha, då har vi nu snart simmat 1400 meter, 100 meter upp mot mål, så går vi tillbaka igen och tittar till de här herrarna som har kämpat sig igenom 1500 meter utav frisimsimsättet. Och då är det Pullen in i täten, det är Carl Gustav Gerni som är tvåa och det är fortsatt Aro Teteburi på en tredje plats. Fyra, Viktor Kolanowski, femma i loppet, det är Johan Strandberg, sexa, Johan Björklund. Vi har på en sjunde plats Max Sundberg och åtta i loppet nu när vi närmar oss målet, Linus Karl. Och vi kan väl börja titta mot en tänkbar sluttid. Vi hade en prognos tidigare för Pullinen som låg bra till att matcha 16 minuters gränsen. Då måste man ju ligga med en splittid på 1.04 genom loppet. Han har gått lite uppåt, lite neråt. Och nu har han ungefär 2 sekunder som man måste hämta hem här på slutet. Har 100 meter kvar, Jasper Pullinen. Och vi kommer väl att landa precis över 16 minuter om den prognosen stämmer. Och om anmälningstiden stämmer så är det i vart fall ett fint nytt personbästa. Tidigare har han då en anmälningstid här som lyder utav 16.29. Sista 50an, det är Pullinen mot klockan. Han får göra en avslutande 50 under 30 sekunder då för att matcha 16 minuters gränsen. Det blev lite för tufft. Bakom sig har han kvar Carl Gustav Gerni på andra platsen och Aro Teteburi på en tredje plats. Och de här killarna får nog också visselsignalen. Indikerar att det bara är 2 längder kvar innan de sätter handen i kaklet för att ha avverkat de här 1500 meterna frisim. Jasper Pullinen på väg mot mål från Team Finland, vinner det första heatet för dagen och klockan stannar på 16.00 och 46 efter en mycket fin avslutning dock på sista hundringen, 1.02.36, men precis över 16 minuters gränsen. The winner in first heat, 1500 meter freestyle, Jasper Pullinen in a time of 16.00.46. Andra platsen, Carl Gustav Gerni från Neptun, 16.18.22. Och så ser vi sen att Aro Teteburi närmar sig tredje platsen i heatet. Gerni avslutar den här simningen med 04.58. Och för Teteburi har vi nu en sluttid på 16.33.95. Sista hundringen där på 1.05.21. Och så fler och fler som närmar sig målet. Och har vi snart simmat färdigt det här första heatet för dagen. Gör oss klar för andra grenen som är 100 meter frisim damer med Ronja Berggren, Thea Karlsson och Astrid Albertsson på banorna 3 till och med bana 5. Alldeles snart är det tid för dem att göra sig redo, men innan dess så delar vi ut en stor applåd till det här första heatet på 1500 meter frisim. Men det är inte riktigt färdigt än, utan vi ska ju ta in hela gänget i mål. Nej, det är ju klart som sagt och alla har nu avverkat sin 1500-ring. Vi tackar dem så mycket och gör oss redo för det första heatet 100 meter frisim damer. Det är gren 19 här som väntar. It's time for event number 19, 100 meter freestyle women.